Svaneholm Castle. This is water, it's a lake. Here is a grass. Today there is nothing, there is only normal grass. In the end of this week we're going to build it, the grass court here. Hela tanken med alltihopa föddes av en frustration över att jag tyckte att svensk tennis var väldigt bra en gång i tiden, att jag skulle vilja återuppleva den äran som man hade en gång till. Och när vi då hamnade ute på det här slottet som ligger fantastiskt bra 20 minuter från Malmö, och så kände jag liksom att här fanns ju verkligen en Wimbledon-känsla i miljön. Och med det så tog vi en massa kontakt, bland annat med en dansk kille som vann Wimbledon 2012, tror jag, Fredrik Nilsson. Och vi började prata med honom och han hade goda relationer med Wimbledon, och jag tog kontakt med deras Richard Lewis som är chef för All England Lawn Tennis Club och hade möte med honom i England på Wimbledon. Och sen så har det ena lett till det andra. Och det ledde väl också till att det blev ganska naturligt när den här tävlingen i Antalya kom upp, att den inte fungerade och att möjligheten av att bygga någonting i den miljön skulle kunna vara fantastiskt. Så att det, grunden är väl egentligen utifrån ett egenintresse av att det skulle vara väldigt kul att få lov att uppleva svensk tennis på topp igen. Så det är ju liksom en gang för både svensk och skandinavisk tennis det vi försöker göra. And I will try to catch Mats Wilander. It's 4 o'clock in his town now, but it will be on FaceTime if we get it to work. Att få ha en tävling på gräs i södra Sverige, oftast med riktigt bra väder, precis innan Wimbledon efter, för det, alltså det lät alldeles för perfekt. Så har vi försökt att få ihop det logiska, och det visar sig att det här är faktiskt helt möjligt, och nu är det då verklighet. Det kommer att bli lite konkurrens om den här licensen veckan innan Wimbledon. Hur ser du på chanserna? Jag ser, alltså, bara för sista 2 veckorna innan ansökan har lämnats in så har vi dagligen haft kontakt med ATP, och vi har fått fantastisk support, ska jag säga. Sen om alla har fått det så vet jag inte hur mycket tid de har haft nere på kontoret i Monte Carlo, men väldigt bra relationer där. Och mycket med Mats Wilander också, som då har fått engagera sig jättemycket. Och jag har stor tillit till honom och hans sätt att vilja vara delaktig i detta. Så jag ser nog möjligheterna som goda. Sen vet vi att det är en värld där det är pengar inblandade och där finns olika agendor. Det finns olika, och den kan vi liksom inte styra över. Men det känns bra. I och med att det ligger så logiskt i schemat och på det här underlaget gräs, så tycker jag att det ska inte konkurrera så mycket så att det konkurrerar ut någon av de andra två, Swedish Open eller Stockholm Open, utan att de ska försöka hjälpa bland de här tre tävlingarna givetvis. Så att om man kunde få chansen på 2,50 på gräs till Sturup eller Svaneholm, vilken guldgrej för svensk tennis, det måste jag ju säga. Så att det hoppas jag att alla välkomna med öppna armar. Och du började prata liksom att kan man göra någonting med tennisen, hur ser ATP-världen ut, hur är turneringarna, kan man komma in där, kan man göra någonting? Och så började vi prata om det här som heter ATP Champions Tour. Dags att ATP Champions Tour, att det är en riktigt seriös tävling. Det är dags för oss att spela en riktigt seriös tävling, och det är dags att få reda på vem som var bäst på 80-talet och 90-talet och vem som fortfarande är bäst, tycker jag. Och vara med Amerika med McEnroe, Australien, Fat Cash, Fightica och Lidicard, det är de killar som var med och spelade med mig och framförallt då, och även Björn Borg och Stefan Edberg faktiskt. And go outside, yeah. Anyway, how are you? Good to see you. Yeah, good mate. Good to be in your home country. It's the weather's beautiful here. We're enemies on the court, but we always had a tremendous respect for each other, and I think that's why there's certainly one of the reasons why, you know, the players love to come back to Sweden and play. And I think I said to Caroline, I'm not going to play any more Legends events unless you put it on a castle in the Royal. And look at this, on grass, on a castle that suits. Boy, this is what I expect. And lo and behold, here it is.